This is here, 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 okay? This man, here, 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 here. I have the picture when they were sick. 3800 afrikanska flyktingar, många döende, har fått skydd och läkarvård bakom de här murarna. Och Mr. Hussein tar emot alla, muslimer som kristna. It's a bullet. You know, the money, you know, from those who kidnapped these people. Brännskadorna är 70-procentiga och fläkten ger i alla fall lite lindring. Det här är ett rum med två öden. Det här är de som överlevde. Det finns otroligt många öden att berätta om här. Vi ska titta